Det blir viktigast att vi har kvar det här självförtroendet som vi har haft. Att vi går ut och njuter och spelar finalen på vårt absolut bästa och roligaste sätt. Vem är det största hotet i det tyska laget? Jag tycker hela laget är det största hotet. De har så mycket olika spetskvaliteter. De kan gå runt på kanterna. De är duktiga in i box. De är bra på avslut utifrån. Vad betyder det att ni inte har slagit dem sedan 1995 i mästerskapsmatch? Ja, men jag tycker det betyder bra för våra fördel. Är det någon gång man ska slå dem så är det ju nu. Så det är alltså positivt att vi tar slaget oss sedan 95? Ja, det känns som att vi gjorde så bra match mot USA när allt talade emot oss. Vi gjorde bra match mot Brasilien när vi förlorade mot dem tidigare. Så att, det är någon bra känsla på gång. Liksom, att vi gör det ingen tror att vi ska göra.